Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Glitters egen adventskalender. Nu har Glitter äntligen släppt sin adventskalender, så låt oss öppna med lite vad jag antar är smycken och lite accessoarer säkert som Glitter brukar ha. Den här busen kostar 299 kronor och det ska bli så kul att öppna den här. Jag är lite närmare just nu för att ni ska få chansen att se smycken lite grann. Det betyder tyvärr att ni kanske inte får se kalendern hela tiden, utan ni får välja och se smyckena. Vi öppnar lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så är det, vad jag tror, ett halsband. Eller ett, oh vad sött. Det här är ett halsband med en liten, liten guldstjärna. Om jag har en reklamlänk till Glitter, vilket jag är lite osäker på i talande stund, så kommer jag lämna en adventskalender reklamlänk här redan för. Jättegullig stjärna. Jag ska definitivt ta på mig något av de här smyckena sen när vi ska ut och käka. Jättesöt i alla fall, guldlänk, den ser ut att vara ganska lång. Med en liten kärna på. Det finns inte så jättemycket att säga om de här, mer än att jag ska visa upp det lite. I lucka nummer två så är det, låt oss se, ett armband tror jag. Eller ett hårspänne. Eller ett, åh, hårspänne var det visst, sorry. Det är ett guldhårspänne med en liten diamant som jag antar att man kan liksom. Nu har jag hårband på mig idag, som för övrigt också är från Glitter. Jag vet inte, jag skulle visa er tänkte jag. Det är som en litet hårnål helt enkelt. Ändå söt, måste jag säga. Jag gissar att det kommer vara lite blandat, men en liten hårnål där i. So far, so good! Lucka nummer tre. Vart är du? Här borta i hörnet är lucka nummer tre. Och där i, oh, så är det örhängen, ringar med stjärnor på. De här är skitsöta. Nu har jag lite problem då med såna här billigare smycken eftersom jag sällan har någonting i mina öron. Men de här skulle jag definitivt kunna ha. Jag älskar stjärnor, jag tycker det är jättefint. Jag är väl kanske 12 i, men så jävla fin, så jävla söta. I love it. Lucka nummer 4. Och i lucka nummer 4 så är det en hårband. Det här är ju en hårsnodd. En sån här invisibubble. En sån här. Åh, jag kan ha såna här. Ni vet. Det är så fint. Hårstylisten i mig verkligen njuter. Ja, ett hårband. Alltså det måste ju vara lite utvändigt. Det är en väldigt billig kalender. Och det är smycken. Jag förväntar mig lite sånt. Plockeli plock. Lucka nummer 5. En liten scrunchie. Det här är ju inte en jättestor scrunchie direkt, men det är en liten scrunchie. Tre grejer till håret än så länge. Nummer 6. I lucka nummer 6. Jag gillar verkligen Glitter, jag handlar faktiskt ganska mycket där. Hårband och sådär. Åh, en jättesöt hårklämma. Den här var jättegullig. Den här skulle jag definitivt, och då menar jag definitivt kunna använda. Jag har lite svårt att veta vad jag ska använda hårklämmorna till. Men jag tycker att den här är jättegullig. Supergullig faktiskt. Jag ska ta lite vatten för jag har spelat in 3 adventskalender rad nu. Och en annan video. Oh lord, sweet baby Jesus. Jättegulligt litet hårspänne. I lucka nummer, vilket nummer var vi på? 7. I lucka nummer 7 så är det hårhängen, det är silverhjärtan. Också jättegulliga, skulle 100% kunna tänka mig att ha på mig. Det är bara ganska stora silverhjärtan liksom. Basic men gulliga, passar typ alla. Absolutely fantastic. 8. I lucka nummer 8 så är det matchande till det. Såklart, de har tänkt efter. Ett halsband också tror jag att det är. Med en liten pärla och ett litet hjärta. Inte så jättebig fan av pärlor. Det tycker jag är lite, i brist på ett bättre ord, och be om ursäkt nu. Det är lite, antingen lite tantigt eller lite barnsligt. Så jag gillar inte det så mycket. Men sött litet hjärta, jag är övertygad om att jag faktiskt kan pilla bort den här pärlan och bara använda hjärtat om jag nu skulle vilja det. Which is very cute. Lucka nummer 9. Nu ska vi se här om jag kan få upp lucka nummer 9. Där är det en ring tror jag. Här ligger en liten ring. Jag hatar ringar. Jag har en förlovningsring på mig för att tydligen så skulle vi ju förlova oss. Men det är en söt liten guldring med en liten söt pärla på. Jag hoppas inte det kommer för mycket ringar, det är inte min grej.
lucka nummer 10. Men det kanske är eran grej. Ni kanske gillar ringar. Där har vi någon liten hårklämma också tror jag. En lite mindre sån här. Det här förstår jag inte heller riktigt meningen med. Jag har öppnat några smyckeskalendrar i år. Paul Valentine, guldfyn etc. Än så länge så tycker jag att det är lite för mycket sån här plotter i plotter. Det var guldfyn bättre på då. Men de hade däremot lite saker som jag absolut inte kommer använda. Typ broscher och sådär. Så att det blir väl en give and take. De här hårgrejerna använder man ju ändå. Och det gillar jag. Vi får se hur det artar sig hörni. Lucka nummer 11 har jag här nere. Hårspännen, eller vad heter det? Hårtofsar. 3 stycken tofsar i olika format. Orkar inte diskutera. Det är tofsar hörni. Lucka nummer 12. Där i har jag, nej. 3 stycken till små tofsar. Sluta, det här är inte kul glitter. Inte alls roligt. Lucka nummer 13. Mer hårspännen. Ja, onekligen mycket håraccessoarer. Det här är 2 stycken såna här guld. Det här var inne när jag var ung. Man skulle ha många såna här. Gärna på rad. Här är i alla fall 2 så jag kan ju alltid leka emo. Det var grej när jag var liten vet ni. Åh. Cute as fuck. De här skulle jag dock kunna tänka mig att använda faktiskt. Jag kan säkert med den här frisyren komma på någonting som det här är av värde. Det tycker jag ändå. Men hittills så är det lite snål kalender. Det spelar ingen roll om den kostar 300 bara. Men när man är lite yngre så kanske man uppskattar allt det här plotter i plotterätt. Fler små, det här är en sån här med pärlor på. En hårnål liksom, eller en hårsnodd. Det är mycket snoddar alltså. Mycket, mycket snoddar. Det är, jag kan säga det så här. Eftersom det är så mycket snoddar. Det är inte, de kostar, vi snackar ören att göra. Och det är liksom så här, den kostar ändå 300. Jag har haft ganska många kalendrar i den kalibern. Nu kommer något jättefint dock. I den kalibern som vi har fått med. Och det här är ett halsband med en jättefin halvmåne. Älskar. 100% älskar. Den här kommer jag nog på mig ikväll. Så jävla fin. Älskar simpla silverhalsband. Det gillar jag super mycket. Super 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 mycket. Lucka nummer 16. Så är det, till allas förvåning, en scrunchie! Och det är en scrunchie med pärlor på. Jättefin. Jag hade använt den här 100% alla gånger när jag hade min, när jag kunde ha en tofs på huvudet. Som jag har haft frisyr tidigare. But not today sir, not today. Lucka nummer 17. Mer tofsar! Det är en tofs med en liten pärla på. Jag är redan 17 hörni, jag går undan, men vad ska jag säga? Om alla dessa tofsar. Kan vi bara gå igenom antalet tofsar som vi redan har fått i den här kalendern. Det är liksom. Jag har ingenting annat än tofsar. Så mycket tofsar. Vem vill ha en tofs? Du får en tofs. Jag får en tofs. Din mamma får en tofs. Men visst. Det är ändå saker man kommer använda. Men jag vet inte. Vad jag tycker. Lucka nummer 19. Eller 18. Nej. Jag tror att det är, nej 18 är det. Visst att det kändes inget bra. Där har vi ett par örhängen, de är jättefina. Det är typ loops, eller vad ska jag säga, som man sätter i guld med diamanter på. Fantastiskt fina. 100% fina. Would 100% wear. Det är så kul att det snackar om att det är high and low. Vissa luckor är sjukt fina och i vissa luckor är det här liksom. Standarden blir ju väldigt oregelbunden liksom. Vilket jag tycker är konstigt. 19. Hårspänne eller? Jag hade inte kunnat öppna en skit i den här luckan utan den här pinsetten. Ett hårspänne med ett litet hjärta på. Would not wear men ganska gulligt. Det måste jag säga. Ganska gulligt. 20. Åh. Också gulligt. Här är ett armband tror jag, eller ett halsband. Ett halsband med ett guldhjärta på. Jättegulligt, skulle inte använda själv tror jag. Det är skillnad på den här tycker jag, lite enklare guld, alltså för det första gillar jag silver som ni förstår. Och sen så, det här är lite enklare, det här blir lite barnsligt men den är ju onekligen till barn. Men jättejättefin, men inte någonting som jag skulle ha på mig. 21.
Nu börjar vi närma oss slutet, hörni. En hårnål. Den var inte så fin heller. Det är en guldnål med pärlor på. Jag gillar inte pärlor, men en hårnål. Mm. Lucka nummer 22. En scrunchie. So many scrunchies. Lucka nummer 23. Hårnålar, vanliga bobbypins. Skojar ni eller? Vanliga svarta jävla bobbypins. Man kan köpa ett 100-pack sådana här på Ullared för en 10. Mm. Och sista luckan är lucka nummer 24. Som är jättestor. Måtte den vara bra. Nej. Lägg av. Åh. Det är ett hårband. Oj, oj, oj. Det är ett vanligt hårband. I rött. Och det är liksom sönder. Kolla. Det ser as. Så besviken. Kunde det inte ha varit något jättefint i sista luckan, hörni. Jag lämnar någonstans här på bilden nu. En lite mer noggrann sammanfattning. Eftersom det går snabbt. Det är mycket smycken. Svårt att se. Överlag tycker jag att den är värd 299 kronor. Smyckena som är med är fina. De är väl valda. Det är en blandning mellan silver och guld. Mycket scrunchies, mycket tofsar, mycket sånt. Men accessoarerna är fina. Så är det en fin kalender, definitivt kommer den yngre generationen att älska den här. Absolut, det är en fin kalender, den går att hänga upp. Den är lättillgänglig, den är billig och det är roliga saker i. Så definitivt en rolig grej. Det är bara för mig som är en vuxen 27-åring så förstår ni ju att allt det ska ju inte passa mig. Det är inte det som är grejen liksom. Men tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om ni shoppar. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Prenumerera innan du går härifrån. Ha det så fint!